Välkommen till Spanien, pojke. Tackar. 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 Tack. Tackar. Tackar. Tack. Vi pratar om en inventering bland klubbparken. Den är tungare. Den är tyngre. Tungare. Den är tungare. Vad lustigt. Men det här var skönt. Är det inte lite som minigolf på något sätt? Jag har fått en liten James Bond-bränna, tror jag, Mårten. James Bond. JB. For something lasting, you lose your hunger, you lose your weight. Get confused and then you fade away. Är det här gitarren jag kommer in, eller? I'm sure going to be stylish. Kan du inte filma där jag ska? Kan du inte filma där jag ska ligga? Är du hungrig? Ska du ligga? Kom. In hos, kom, ja, ta med kameran. Mm, vi tar med kameran på en liten tur. Här, där jag ligger. Fast till vänster där då, därför annars så jag kan se tvn där. Där. Mm. Det blir bra, va? Ja, det blir jättebra det. Jon, vad har du för mål imorgon med golfen? Nej. Eller med tävlingen, ja, eller vad som helst? Nej, imorgon har jag målet att... Du tar en tre här. Nej, helst inte. Hålla mig på spelplanen. Det är ju enklaste. Både mentalt och fysiskt. Jag ska försöka hålla mig på banan, fairway så mycket som möjligt. Och så ska jag försöka inte bli irriterad när kroppen inte vill som jag vill. Mm. Kroppen inte vill som huvudet vill. Precis. Då ska jag tänka på hur jävla gött det är att vara här istället för att irritera mig på golfen. Det går inte. Här är vi Morta nere i vattenkanten på 18 då, på... Då ledde väl jag med 1 för Jon. Och 3 för... På 18 på Hacienda del Alamo. Ungefär så. Se hur han kan förvalta detta. Han har väl en sisådär en 100 meter drygt, tror jag, kvar. Ja, ja. Var det roligt då? Och den la han där någonstans, va? Ångrar inte att du gjort. Va? Matte, han kliver neråt vattenindikanten här. Ja. Ja. Ja, vad kul. Han går och slänger klubba i marken lite grann där. Men han har tydligen kommit undan med att hitta bollen där och att den är torr. Och det slår samtidigt här, pojkarna. Mm. Var det fint? Var det... Ja, gör det. Men då hörs vi. Puss, puss. Hej då. Jo, det var bra. Städde vi rent där. Ja då. Inte svårare. Inte svårare. Ja. Oh. Han är klar. Oh. Bra jobbat. Väldigt. Bra. Snyggt. Bra. Bra Johnny. Johnny Balboa. Johnny Balboa. Jag tog Morta. Det vinner ni inga humorpris på. Nej, denna bollen. Ni vann bajspris idag där på... Fredda måste väl ha vunnit det.
satte på en polis på... Det var nians tid. Det här, titta vad vi har i pris. Jag har 8 Coca-Cola-flaskor för 2 euro. Det var ju fel på att de var. Och så bara stöpp i och få pengar tillbaka. Åh, tack. Det var precis vad man behöver. Stöpp i pengarna. Kolla ut en Cola-flaska, i med nya pengar. Och så på den där tillbaka, så kommer den tillbaka runt så. Det börjar med dålig lönsamhet att flytta ihop den kalkylen. Det börjar med att euromyntan till tid. Jag tänkte skaka om det. Det började börja rasa som en... Roulette. Alltså, men nej, inte en roulette. Ja, ja, så ni tömde den då, eller? Bandit, jag tror. Och ner kom det en 3-4 euro. Och sen började vi plocka i, och sen bara rasa ut. Vad hade vi? HF. Bra. Mattias har spelat grymt bra idag, kan jag säga. Vad kul. Bra han spelar här. Men nästan... Vad har jag? 30? Nästan på handikapp. 50 då. Vad har ni? 35, 34, 20, Johnny. Vad Johnny? 27. Yeah! Yeah! 24-7. Men Morta är över 30 också, kan jag meddela så. Jag var 31 tror jag. Fan, en blir 4 på 31 poäng, det är bra det. För nu har vi ytterligare bildbevis på Andersson att han alltid söver på våra golfresor. Han börjar bli lite äldre, Andersson. Men med respekt. Jag tycker om honom för det. Ja, då var det klart, Mattias. Ja, var det. På väg hem. Ja. Klart och betalt. Ja, klart och betalt. Går du göra med sådana trick? Vänta, jag får göra det här i kameran för att se hur det ser ut från andra håll. Titta nu. Ser det äckligt ut? Titta i kameran. Vad kör den med greven brukar du göra? Närmast. Ja, vinnare. Det var väldigt oväntat egentligen. Stefan och Jonte på plus 18. Sen var väl trea var Fredda på plus 24. Och sen var Mattias fyra på plus 30. Mårten femma på plus 32. 34? Plus 34. Vilken humortävling är väl riktigt relevant att ta upp? Humortävling? Humortävling är man... inte otippat eller otippat fast väldigt överlägset Fredda Ljunggren. Men det var en jämn andra plats med de andra tre faktiskt. Och han vann. Det säger jag inte. Det stannar. Ja, vi får väl nöja oss där helt enkelt. Så man kan stänga av den här. Det är allt för nu, från 11 800 meters höjd, eller vad det var, 11 800 meters höjd.